Hej, jag heter Jakob Johan Ankarström. Jag föddes 1762, 11 maj i Vallentuna. Jag dog 1792. Jag avrättades som 29-åring. Min hustru hette Hedvig Ulrike Druva. Min mor dog redan när jag var liten, så jag fick en sträng uppfostran av min far. Jag var känd för mordet på Gustav den tredje. I januari 1791 satt vi, Claes Fredrik Horn, Adolf Ludvig Ribbing och jag hos hon och planerade mordet på Gustav. Jag sköt.